Ja, detta kanske är ett bättre exempel, men här har jag gjort bara en slott så här. Och det går jättefint att röra den. Ja, det är inte så fint, men det går jättefint att röra den. Om jag har avstånd till alla andra grejer så går det jättefint att röra den. Planar joint. Men så fort jag tar en av väggarna så se, jag drar musen och låser den still. Så jag kan liksom inte, så om jag tar tag i den, om jag tar tag i den och så kommer jag till kanten här, så kan jag inte få den att glida. Se hur jag drar musen. Och det är det som irriterar mig, för det gör ju att det blir väldigt svårt att, man kan ju inte ta i de här grejerna då ju. Så tar man den här skruven då som jag har där, så är det ju väldigt svårt att få den att inte ta i dem. Hur gör jag så att det ska gå smidigare att röra i jointen? Eller går det ens? Det kanske inte ens går. Då är det ingen mening att jag ens håller på och försöker. Men ja, och sen så vill jag väl animera liksom, ja, att den här sätts på plats, puff, dras in och sätt, ja, lyfts upp lite i ena kanten. Men nu är det ju bara plan med där. Om jag sätter in den där så kan jag ju fortfarande inte röra den. Kan jag fortfarande inte röra den. Ja, jag kan bara röra den i det här läget, inte i vridläget, och det vet jag inte heller riktigt varför.